Gott folk, vi har precis landat i, vad heter flygplatsen? Hudspruit. Det här är liksom mitt i vildmarken i Sydafrika. Idag är dagen här. Vi kommer, vi ska dra på riktig safari. Vi är på väg till hotellet just nu, där vi ska vara i 2 nätter. Och det ingår liksom safari där. Så man kan välja morgonsafari, dagsafari, nattsafari. Vi kommer köra allting. Det här är någonting jag i alla fall har velat göra typ hela mitt liv. För jag är liksom helt galen i djur och jag antar att ni också... Kolla! De måste vara less på allt alla. De där vill vi ju inte se. De här ja, man vill ju se dem ändå. Man vill egentligen se allt. Men man vill se the big five. Ja, exakt. Vi är för the big five. Jag har redan sett en elefant. Från flyget. Ja, men du måste se den från mark, Theodor. Close. Från ett flygplan. Det är så jävla kul. För när vi var i Kapstaden hade vi liksom så här 10 grader på morgonen. Nu är det 34, såg jag. Så det är sinnessjukt alltså. Det här är liksom, jag tror inte folk förstår hur taggade jag är på det. Det här är typ det fetaste marken typ jag i livet. Ja, nu är vi mitt ute i ingenstans. Alltså det här är ingen Skansen, det är ingen Kolmården. Exakt, det är sört alltså. Är det sjukt? Det var stört. Vad stört. Vi står... Den står och chillar. Alltså den står och kollar. Det var stört. Hey. Alltså den bara står och tittar på oss. Oh my god. Jag är helt mållös. Jag är helt mållös. Den står och tittar på oss. Den bara är där. Den bara är... Alltså vad cool. Den var stor och chillade på vägen. Helt otroligt. Buffalo soldier. The heart. Ja, jag har inte smält att vi sitter här och har sett redan 3 olika liksom vilda djur. Men alltså, dit vi är på väg nu, jag tror inte folk förstår hur mycket liksom mitt ute ingenstans där är. Vi är så långt ifrån hemma nu, det är sjukt alltså. Alltså det tog, vad sa han, att det tar 20 minuter den här vägen till hotellet. Ja. Och det är ju stopp på grejer tror jag. Det är ju liksom, hotellet ligger ju i den här parken eller vad man ska säga, i det här alltså reservatet. Så att det är ju bara egentligen som att du har forslat ner skog och byggt det ett hotell. Det kommer elefanter och giraffer och sånt fram till hotellet. Ja, det kan komma, exakt. Det kan komma alltså, elefanter och bara dricka ur poolen. Det finns några bilder, det är helt sjukt. Då är vi framme, grabbar. Det känns jävla overkligt. Alltså det här är häftigt. Riktigt häftigt. Jag tar med här då. Är det bara gå nu eller? Ja. Oh, tror jag. Har vi med oss allt? Ja. Oh. Vi ska bo i hyddor. Oh. Det är att ta i hyddor. Vad är det då? Det är fint. Ja, ja. Det får vi se. Jag är bara rädd att det ska ploppa upp något djur härifrån. Det kan ju tekniskt sett bara komma ett djur härifrån från ingenstans nu. Här ska man bra till mig. Det är salt. Vad gör man det till? På kroppen är det. Saltvatten. Åh, oh, för fan. Vi går och kollar hur de andra. Okej! Vad bra till oss! Riktigt bra till oss. Fan, får man kliva ut på balkongen? Dubbel. Fattar att du sitter här på morgonkvisten, tar en kopp kaffe och så bara klampar upp ett lejon här liksom. Det här är helt otroligt. Alltså det är verkligen, det är savann så långt ögat kan se. Det här är helt sjukt. Det här är helt sjukt. Jag ser han. Du ser han? Ja. Det är en stor padda. Och fy fan. Cirka 2 meter i bredd. Det är större än dina fötter, Kinga. Jävlar! Limpan! Ja? Kika minibaren om vi har något att dricka, typ vatten eller något, så fan på dag och törst här. Jag kollar kringen. Nice. Hon sa att det skulle finnas någon minibar. Vad är det för klir? Det är lite King Kong här. En svalkande bira, vad säger du? Nej, Berke, nej. Jo då, chef. Vad fan, det är Berke Luring. Till dig? För fan. Skål på det. Han mår ju bra. Åh, oh, fy fan. Det här mår ju bra.
Vi kommer köra vår första safari-tur nu. Så det är, alltså, vi checkade in för liksom en halvtimme sen. Vi kör direkt. Målet idag, eller egentligen över de här dagarna nu, det är att se The Big Five. Och jag känner så här, inte bara en gång utan två gånger. Jag är specialist på djurbajs ifall någon frågar. Linus, du är fågelexpert. Jag hjälper fåglar. Ja, Theo är fotograf och lite allt i allo. Kasper, vad ska du vara? Det är en bra fråga. Noshörningsexpert. Jag vet faktiskt inte. Noshörningsexpert. Linus, vi måste klura ut någonting. Jag tänker, Kasper är en utmärkt spårare. Ja, jag kan vara en tracker. Ja, du är en tracker. Ja, jag är en tracker. Du känner av vart vi ska åka. Ja, så jag kommer bara se en någon gång bara, go right, go left. The Big Five är då lejon, leopard, rhino, det är noshörning va? Ja. Ja. Elefant och African buffalo, det kittar samman. Jo. Är det? Är det, ja. Är det Big Five? Ja. Okej. Okay. Det coolaste djuret som jag helst vill se är nog lejon. Jag har alltid varit ett sånt jävla fan av lejon. Hela mitt liv. Ja. Så jag vet, vilket är ert favoritdjur ni helst vill se? Noshörning. Det är ni fan andra plats med. Det är någonting med lejon, stora manen och jag vill bara se det live. Jag skulle vilja se en hona och en hane tillsammans och få en bild på det. Och en leopard. Vi har en till grej som vi vill se. Och det är något typ av slagsmål eller att något djur jagar den andra, alltså något vev. För det är vildmarken, det är vildmarkens lagar. Alltså djuren, det är ingen som åker runt och matar de här djuren eller någonting. De lever fritt här i vildmarken och de dödar för att få föda. Det är så simpelt det är. Vore typ coolt att se något som kanske inte hemskt att säga, men alltså vadå? Men det är ju naturens lagar då. Ja. Men det hade varit häftigt. Ja. Dagens outfit och Samuel, jag ser att det är en POV G3. Dagens outfit. Jag ser att det är en POV G3. Ja, en POV G3 där. Det är en riktig jävla After Eight som glider in här nu. Ser lite Birken. En POV G3 här i savannen. Ja. Ja. Det har vi inte sett var innan sen. Well, folks, welcome again. My name is Edwin. This is Tukulo. Tukulo. Yeah. Nice. So Tukulo, you can call him TK if you like. TK. Yeah, TK is the shortcut of Tukulo. This is the team that will be looking for you for a duration of stay with us here in Kapama. So Kapama, it's a huge area. It's about 17,000 hectares. So it takes time to find anyone. Yeah. We just need your patience. Right. I heard September month is a good month to do the safari, or? I had that question before. The guests, they ask you, when can we, what's the time, the best time of the year where you can come to view animals? For me, because I've been here all year round, we still see animals. Just right. The change of the climate, weather, vegetation. Because look now, the trees, they look like they're dead. Yeah. Right? But you come to November, December, this is completely different. All right. Green, the grass is green. We still see animals, even though it's a little bit difficult, but they still come out. Have an animal ever attacked a car? They used to the car. Yes, they used to the car. I'm sure at the beginning when they start safari, yes. It was a little bit difficult. They view animals, they give them space. Now and then they used to this vehicle. This vehicle never threatened them, never exactly. Take their cubs, never help them to hunt. So it's just something that is part of their community, right. Which is not threat, it's not food. What is this? You see here, and there. Elephant. Elephant. Why you say elephant? I'm not saying you're wrong. Yes. No, I'm just asking. It's very big. It's big. What about rhino? I can smell it. What about rhino? Oh, rhino, yeah. Oh, is it a rhino? No, I'm not saying wrong. It can be elephant. I said, why you say it's elephant? You said it's big. Yeah. What about rhino? Yeah. Rhino can be big. Because there's a lot of grass in it, no? You're getting close. Mm-hmm. So if you go on tracks, if you want to know what animal was here, you can look around. If you know your tracks, you can tell who was here. If you don't know the tracks, then you need to touch the dung and study the dung. Mm. Let's talk about elephant. You said elephant. What does elephant eat? Grass and bush. Correct. Mixed feeders. Mm. They go for branches, fruits, leaves, twigs, also grass. Rhinos, they only eat grass. The white rhino we have here in Kapama, it's only eat grass. We don't have black rhino. Okay, so let's study the dung. You take the dung, you open the dung. What do you see inside? Grass. Only grass. Yeah. This is?
Rhino. Jag visste ju redan om det där, jag vet inte riktigt. Ja, du sa ju dock fel, kingen. Ja, men det var nära, eller? Ja, det var ju noshörning och inte elefant. Ja, men de ser ganska lika ut om man... Du satt en bit ifrån på det. Ja. Ja. Och så var shadesen på. Exakt. Shadesen var på. Jag försöker ta in vart jag är någonstans. Det är fortfarande helt otroligt. Men inte sett något än. Nej, vad coolt. Oh, wow. Första djuret. Jag tycker zebra är så jävla coolt. Första gången någon ser sin zebra. Ja. Beautiful animals. Amazing. Bara mitt ute i ingenstans bara kliver runt zebror. Alltså det här är grejen man ser i Lejonkungen liksom. Och nu är det vi som är Lejonkungen här. Alltså det var sjukt. Vad sjukt. Det var en liten rackare här. Vad satan det är. Zebra is difficult to tell the difference between male and female because most antelope you can judge by the horns. Mm. Where males carry horns, female no horns. Mm. But the zebra, both species, male and female, no horns. Also, and they all have manes. Det pissar han. Jävlar vilken gul stråle. Det är den gulaste strålen jag sett. Han har inte druckit mycket vatten idag. Nej. Det var faktiskt magiskt att se en zebra mitt ute i det vilda. Oh. Jävlar vad coolt det var. Det här är en... Sometimes they respond. Oh, they talk back? Yeah, sometimes. If you like. This is there. But you can see the alert. Yeah. Okay. This one. Alltså, vad sjukt. What the fuck? You hear the noise sounds like go away. Yeah, yeah. That's yeah. Where they get the name go away bee. Oh wow. Go away. Go away. Vår broder Elvin, han bara börjar snacka med fåglar alltså. Det är helt sjukt. Att tala med djur. Ja. Oh, han har tagit båda era roller oss redan. Ja. Oh, Samuel, vi får pensionera oss. Wow. Vi får pensionera oss. Ja, buffalo head. Buffalo head. No. Not buffalo. It's not buffalo? No. Wild beast or gnu? Or gnu. Gnu or wild beast, yeah. Oh. This will be the same animal you see in National Geographic where in Kenya, Tanzania, where you see thousands and thousands of them doing migrations. Oh, yeah. Yeah. Oh, yeah. This is a white-back vulture. Oh. White-back vulture, you know the birds that eat yes, meat. They eat the dead. Yeah, the dead carcasses. Mm. So they're sitting on the nest there. Oh. You see, they make the nest always on top of the branches because of their wingspan. They have about meter wingspan for them. Oh. So if they have to make the nest inside the trees, they might injure themselves. Oh, yes, it's difficult for them to take off. Yeah. Oh. So their nest, they're always on top. Do they have any predators? Not really. These are scavengers. Yeah. But if they don't get hunted, but if maybe the one died, mm-hmm. definitely hyenas will eat on them. Because hyenas, they have that acid stomach. Mm. Yeah, they eat everything. Yes. Skulle vi dö här ute, de här rackarna, de skulle på oss sen, fort som satan. Alltså de käkar allt. Ben också. Okej. Då har vi elefanten. Där har vi den. Vad cool den är. Alltså det här är typ min dröm att se alltså. Wow. Det där var helt galet att se. Och då var det en liten rackare. Ja, det var en liten rackare. Okej, då har vi sett en av de fem stora i alla fall. Ja, fast. Men räknas den här? Nej, det gör den inte va? Nej men, jo, men räknas den ändå om det var en, alltså en ung? Ja! Alltså, går du emot den där, den kommer döda dig liksom.
sjukt att tänka så vackra djur som bara... Det är så det funkar. De ser så snälla ut, ja. Eller vad man ska säga. De ser inte ut som att de skulle kunna bara... Fast fatta få den där tassen på kaggen liksom. Is he sleeping? Let's see if he's sleeping or he's still breathing. Yeah, it may be dead. Oh, yeah, he's moving. But is it dangerous for them to be alone? Yeah, but like I said, with that elephant as well, this is not an easy prey for lions. Right. This can kill lions. So why must But this can... Wait, can that kill lion? Yeah. Oh, wow. Why is it called the Big Five? Back in the days, 100 years ago, there was no safari. People were staying in this area with these animals. And they were hunting these animals for food, for meat. So these five were difficult five to hunt on foot. Oh. It's not all about size. If I had to, I'll give you an example. If I had to go out and hunt giraffe, giraffe is big, but it's not part of the Big Five. If I go around, come across giraffe, I shoot and I miss, he's gonna run away from me. Yeah. He's gonna look for cover and run away. That's why giraffe is not part of the Big Five. But this guy, if you miss, he's coming for you. He's coming for you. Okay, men då har vi träffat två av fem grejer nu. Ja. Det ser som en kossa med horn. Men de köttet är gott. Alltså. Vad tror du? Is it good meat? Is it good to eat? Good to eat. Okay. It's much protein? Yes, and also you need, it's a little bit hard compared to cows or cattle. Yeah. You need to cook it for quite long. Has it much fat? No. Okej. Okay. Oh, alltså, nu ska jag se pungkulorna på den där rackaren. Alltså. Låt mig kika lite. Det är Gröna Lund alltså. Det är Gröna Lund där. Det är Gröna Lund. Det är offroad på Gröna Lund. Ja, vilda musen eller någonting. Don't stand up. Sorry. Wow. Oh, sju. Wow. Vänta, då har vi sett tre. Tre nu. Tre. Det är lejon och noshörning kvar. Två leoparder som springer runt här. Ja, nu är det offroad, grabbar. Nu är det offroad här. De håller på att para sig just nu, så det är därför de rör sig tillsammans, annars lever de helt själva. This is the special site. Han sa att det här är jättesällsynt att kunna se dem här. Vad snygg bild. Det är så jävla häftigt. Han sa att det här var supersällsynt att se. Ja, kvinnor, de kommer hoppa upp på oss. Ja, ställ er inte upp nu, kingen. Nej, bara det jag gör. Ja, men ja, han här kan köra bilen. Han backar upp här, ja, med manuell bil. Ja, och han dröjer buskar och alltså, han bara kör alltså. Alltså, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det här är sjukaste jag sett. Kan titta på det. Oh, they want to mate. Take video. Oh, are they gonna mate? They're hissing. Yeah, the female she want to, but the male look like he's howling at the head. Ja, solen börjar gå ner. Det är typ väldigt mörkt. Väldigt snart. Och vi har typ lätt 2 timmar kvar, eller 1,5 i alla fall typ. Av den här guiden, eller guiden, av den här safarin. Och vi är mitt ute ingenstans. Det var en närmsta väg liksom. Kommer vi hitta tillbaka hem? Nej, ingen aning. Vi skulle stanna och ta en bärs tror jag. Let's pick up all. Yes. We're pulling out now, okay? Yes. DKs! You okay bro? Fan! Det här är ju safari om något. Och det bakgrundisen har borta, alltså det är så jävligt. Alltså TK är en riktig warrior alltså. Det där var... Du älskar ju leopard. Ja, jag älskar leopard. Alltså, det där var så... Gjorde sig vara liten av gosedjur och allting om det. Alltså med det. Alltså, det där var sånt jävla nej, fint djur. Det är sjukaste sätt. Jag har den sjukaste bilden på den. Oskar fick också en riktigt bra på den. Alltså det var helt galet. Men alltså den var så vacker. Ja, det var den. Och till två.
fatta hur den är i solsken. När det, alltså, men du vet, det är ett av de mest rare djuren man ser. Ja, det är det svåraste att hitta. The spotted hyena? The spotted hyena, well done. In the spotlight. Yes. Spotlight. When they go and look for food, because they're scavenged, yeah. They don't follow each other. Otherwise, they keep on following each other. If they miss something, they're going to miss all of them. What they do, they spread themselves in number, in different directions. Mm. So if one finds food, they still make that laughing call. Yeah. The rest, they'll know, okay. That's where the my food friend is. Got something and then they all go in that area to go in. Alltså det har inte gått 3 timmar och vi har sett så mycket djur. Ja, nu är vi här. Alltså kan du fatta vad vi precis har sett? Nej, det är coolt. Det är riktigt coolt. Alltså, det är en grej att se det på YouTube och videos online och grejer. Men IRL så är det fan helt annat. Men alltså, förstår ni nu att det är, alltså, det är, solen har gått ner och vi är mitt ute i vildmarken och ska ta en fika. Fika? Vi ska dricka bärs. Ja, det är väl fika. Ja, det är ju fika. Ja. Det är en svensk fika. Ja. Vår broder TK här har med sig massa grejer. Men helt ärligt, är ni rädda? Nej. Jag är inte rädd heller. Inte ett dugg. Alltså, inte alltså grejen att man är med grabbarna, alltså boysen där bak. If someone would like to use the bush, because the nature, if it's called, it calls. Yeah. Every bush is lovely tree. Okay. But you can just utilize that spot to help yourself. Don't go too far because it's completely dark. Yeah. We don't like really I said, we it. Don't know what's around us. Exactly. Där är vad kameran ser. Mm. Om vi skulle jämföra med hur det ser ut i verkligheten. Så ni blir ju lurade, ni tror att det är inte alls mörkt. Jo, det är jävligt mörkt. Det är den här kameran som gör att det är bra ljuset. Mm. Men, Det är det och lampor. Ja, exakt. Det här ser typ coolare ut på film. Det här är lite på linet. Vänta. Det var lite. TK, you want to talk to you? We having something to drink. We have white wine, we have red wine. We have Amarula, and this is a beer. We have Castle, we have Black Label, we have Castle Light, and we have Wendo. We have got some soft drinks if you like some. We have Coke Zero, and we have juice. We have this one is whiskey, we have gin, and we have some brandy if you like some. Maybe GT? Yes, some GTs. Yeah, we can take gin and tonic. Or we go for G and T? Yes, please. Okay. Nu ska vi ut och ta en liten pink här i vildmarken. Och han sa det, gå inte iväg för långt för vi vet inte vad som finns i närheten. Och då blir man ju lite... Ja, nu ska vi ta. Glöm inte att lysa på marken. Jag har ju sandaler på mig liksom. Okej, vad kör han? En 3 eller? 4? Ser ut som en 4, kingen. Men jag ska helt ärlig, hur många kan säga att de har varit i vildmarken och tagit en GT? Oj, jävlar vad mycket myr det är på marken. Åh, oh, det är en myrkrig. Vad här nu? Satan. Här kommer ju fallas ihop. De dör sig till lamporna, kring. Tog en piss i vildmarken, gjorde du? Ja. Okej, det finns ju lite grejer man vill göra i vildmarken. Du kan geta, ta en piss. Känna på vattnet. Ja, men typ skita. Han sa också det, man får bajsa vad man vill. Allting är en toalett här. Man får det, man får bajsa vad man vill. Ja, man får bajsa. Vill du sätta dig där och björna? Kör. Jag är inte skitnödig. Frågan är vart han tog vägen. Where's your kamrat? Where's Edwin? What? Where's Edwin? Edwin, he went to the bush. Yes, checking out. Thank you so much, TK. You're welcome. Thank you so much, TK. Joe. Skål. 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 Oh, bam. Bam. Joj, nej, för fan. Do you think like... in like... 50 years or something like that, there will be like no tigers and stuff. People say like some animals like dying out, extinct. Some animals, yes, definitely. But with tigers, I don't know because we don't have tiger in Africa. No, we have leopard, but their population is still good. Still good. Yeah, the one that will extinct, it will be rhinos. The rhinos, yes, because people take the horns. Yeah, we experiencing poaching. Poaching is people that come and do
illegal hunter, hunting, shooting them. Yeah, I heard about that. Yeah, otherwise with impalas, zebras, the numbers are still okay because people stop hunting them. Mm. They only go for rhino because of that, the big horn. The horn. Because the thing I had myself from my side, we stopped, we were driving a group of Singapore. There was 8 guys. We stopped for drinks. It was already complete dark, like this. And then leopard pop up out of anywhere. Oh, it comes where you... comes where we stop. How many? Wow. And then one leopard, they leave Sultan Lai. Yeah. And then we stop, I ask the guest, slowly, let's jump to the vehicle. We leave the table and then we jump into the vehicle. We view. It came straight, smell the table, smell the food, and then walk past. I still have that video. So that could happen now. It can happen, yeah. Men egentligen, tänk vad sjukt att stå så här och snacka och allt är lugnt och frid och fröjd. Och helt plötsligt så bara kommer upp en leopard. Då hade man ju börjat bli lite nervös. Ja, tänk att det är så mycket djur runt omkring här som rör sig. Ja, ja. Fast vi inte vet om, alltså så här vi ser inte det. Was it here? No. See, this That's was really cool. So when you hopped off and you saw it, how was like the reaction? From the guest. Yeah. The guest was screaming. Oh, leopard, leopard, leopard. I was like, let's keep our voice down. Let's jump to the vehicle because it's approaching us. And then we went to the vehicle and then So like when you're in the vehicle, you are safe. Yeah, when you're in the vehicle, you're more safe. Yeah. Have an animal ever jumped into a vehicle? No. Come close? No. Tomorrow we'll give you a wake-up call at 5. We'll call your room. Yeah. At 5 o'clock. Yes. And then 5:30. There'll be tea and coffee station. Uh-huh. You'll have tea and coffee. Yes. 6 o'clock, we meet at reception. Yes. And then we go for safari. Yeah. Ah, so perfect. When you come back, breakfast will be ready. Ja, det är Samuel vet för det. Det är Animal Planet här nu. Han berättade ju precis om att när de gjorde exakt samma sak för ungefär 4 månader sedan. De stannade vid en mark någonstans. Sätter upp ett bord, drinkar, snacks, whatever. Och det kommer en leopard från ingenstans. Så jag tänker att jag ska kika så att det är safe här nu. Alltså det luktar verkligen vildmark. Men vad som händer om man råkar döda ett djur här? Vi säger nu, vi leker med tanken att en leopard kommer här. Och det är liksom, okej, okay, den går in för att döda mig. Det är liksom, antingen dör jag eller så dör den eller whatever liksom. Jag lyckas döda den för att jag överlever. Får jag åka in för det? Vad händer då? Får jag skit då det? För att den är så här fridlyst typ. Ja men alltså, men det är så här, de går in med liksom, du vet, den här överlevnadsinsikten. Ja. Då får väl du också göra det? Ja. Är det? Ja, är det fel sagt av mig kanske? Nej. Filip. Ja. Jag vill ju inte döda något djur. Alltså det är bara om den vill döda mig, förstår du? Ja, du ser ut som att sitta på ett mission i... Det här är så jävla häftigt. Det är så jävla häftigt. Morgon på er. Klockan är 06.00. Typ 05 någonting kanske. Och vi ska köra morgonsafari. Min hals mår inte bra. Men vi bara kastar igenom det här. Det är sjukt här alltså. Jag måste bara berätta om vädret, hur det fungerar här. Det är helt sinnessjukt. För nu är det 18 grader. Det ska bli 38 grader och sol. Alltså idag. Och om... Ska vi se, ni ser det helt sjukt. Bara kolla här. Idag 38 grader, imorgon 19, onsdag 21, 27 och sen tillbaka. Hur kan det skifta från 38 till 19 grader på en dag? Det är så jävla sjukt. Så idag blir det safari hela dagen. Och jag är så jävla taggad på det här. Morgon safari. Nu fucking flyger vi. Det känns som att vi körde safari för bara typ en timme, 2 timmar sen. Ja. Eller? Ja. Det känns inte som att det har gått typ 12 timmar. Eller vad det är. Nej, inte riktigt 10 typ. All these females at the moment, they are pregnant. All of them? All of them. Oh, the wow. Bigger ones. Okay. They're all pregnant. Come to November, they'll start giving birth. Oh, wow. They are seasonals. Where some other animals, they can give birth any time of the year. Mm. But with impalas, every November, they're seasonal. Och come November, there'll be a lot of babies around. Mm. Jag fattar inte hur de här överlever om nätterna. Så är det hemskt att tänka ändå. Ja men alltså, vad fan. Alltså, de kan inte
De försvarar sig inte. Vilket djur som helst kan ju typ döda dem där. Ja. Hur fan lever de mer än en vecka? Fyra ben och de lubbar. Och de, nej, ja, jo men alltså fast vadå? De där lär inte vara det snabbaste djuret direkt här. Jag fattar inte hur de kan lyckas bli så här. Ett, två år gamla, bli gravida och få kids och grejer. De är på rätt plats. Ja men alltså de måste ju ha sån jävla tur bara. Eller? Men grejen är det ju också, alla som jagar dem har ju både styrkor och svagheter. Som lejonet till exempel. Det ligger ju och väntar. Det ambushar ju. Och grejen är, lejonet orkar inte springa länge. Det kan springa snabbt men för en kort period. Medan leoparden, den vill jaga på öppet fält för att den är så jävla snabb. Och den kan springa länge. Vilket gör att går de så här i buskarna är det svårt för leoparden. Så att grejen är, jag tror att det blir som en sån här grej. De lär sig vad de ska undvika och sen har de ju otur ibland liksom. Ja. Det är som man sa, överlever de natten och fortsätter de en dag till. Och så lever de varje dag liksom. De lever bokstavligen dag för dag. Ja, ja exakt. Lever i nuet. Exakt. Vilken liten elefant. Det är en buffalo. Ja, det var en buffalo. Vem var det så elefant då? Det var jag. Det var du. Jag tyckte det var häftigt hur nära den var. Ja, verkligen. Alltså den gick jättenära bilen. Vad söt lilla bebisen var. Mm. Lever de 25 år? Mm. Ja, ja, upp till. Oj, oh, kliar sig i arslet. Yeah. Coolt. Buffalo dung is also good for mosquito repellent. Is it? Yeah. Oh, so hunters back in the days, when they sleep in the bushes, they'll find fresh buffalo dung and they'll apply on their skin when they sleep. Det hade inte jag velat göra kanske. Okej, vi har en noshörning. Oh my god, nej vad sjukt. Nej vad fett. Oh my god. Alltså, the horn on it, it's so cool. It's also... Jag förstår hur mycket kraft alltså, det är i den där. Bara gains på den där rackaren. Ja. Kolla, han bara käkar. Och så här, vi ska inte åka för nära, sa han. Nej, de är jätte så här territorial. Alltså, de är... Om vi kommer innanför deras lilla cirkel, då kommer han skjuta iväg den här bilen som en fotboll. De kan väga upp till 2,5 ton. Vi får inte komma in i deras lilla... Fattar du om han tar sats med det jävla hornet och bara kör? Ja, ja. Nej, alltså, han sa det. Vi flyger som en fotboll. Kolla vad cool det är. Så de påminner, det är lite som med flodhästarna. Kommer man för nära deras, du vet, de jagar en alltså. Ja, de är värre än Skatteverket alltså. Alltså det här är fan det häftigaste jag sett. Ja, ja det är jävligt alltså, coolt. Det här är väl typ så nära en dinosaurie man kommer. Ja, typ alltså. Ja, exakt. Det jag menar. Det är de och krokodiler typ. Det är bara lejon kvar nu på vår Big Five. Eller hur? Ja. Sen är det... Eller nej? Jo. Jo då. Och det är så? Ja, okej. Okay. Ja, sen är alla ibockade. Jag hörde ju av några andra som bor på vårt här att de såg lejon igår. Nej. Jo, men de såg bara honor. De såg ingen liksom. Just det. Så det var bara nalla de såg. Ja. Inte stora. Man vill se både och. Och sen med fasa. Ja. Se den här fågelns ben. Never skip leg day, säger jag. Just det är vilda djur här vi pratar om. Ja, men vadå? Fåglar är coolt ändå alltså. Ja. Fan, vi kanske ska börja med fågelskådning. Jag har gjort det med tapes en gång. Just det. Mm. Det var kul va? Ja. Mm. Nyckelviken i Nacka. Ja, han skulle ha varit med här. Ja. What you're looking at here is called ring backing. It's done with the elephants. Elephants, they come around here, they use the tusk. They push against the tree, they take the bark off. They're looking for the inner layer. You can see they've been eaten the outer bark here. They go for the inner layer, which transport food and nutrients. Will it kill the tree? Definitely kill the tree.
Because if it was not ringback all around here, the tree will still survive, take water down with the roots and flow. But when they do it all around, the water flow stops and it dries out like this. Scared or down. This is from hyena. Okay. Okay, you see, hyenas, because of that powerful jaw that they have, they can chew bones. Okay, so when they defecate, the dung, when it's still wet, it will be more light green. But with the sun coming in, it will bleach it. It become and dry and become white. Very good fresh. So why I'm saying it's fresh, look at the tracks. You can see all the details of the track. Nothing is missing from the track. Yeah, so we can see all the you can see all the details of the tracks, and it's on top of everything, vehicle tracks, other animals tracks. So this is fresh. It's worth it to take tracks like this. This is a female lioness. She was moving in this direction. Ja, men nu har vi hittat spår för efter lejon helt enkelt, och det är väldigt väldigt färskt sidan, så att vi kan vara på spåren här nu, och det är egentligen det sista djuret vi. En hona. Ja, en hona var det. Så vi känner att vi verkligen behöver se. Dock vill vi se en han också, men vad fan. Det ligger ett lejon här. Det ligger ett lejon här. Den käkar. Normalt fan hittar de den här. Fan, det är stått. For this lioness, it will be enough meal for her. She can, after this, she can still go for another 2-3 days without eating. Och den bryr sig liksom inte ens om våra närvaro, utan den... Ja, det är helt otroligt. Fattar ni att vi sitter och kollar på ett lejon? Mm. Och det, ja, det är magiskt alltså. Det har vi egentligen sett The Big Five. Vi har sett The Big Five. Fast man ville se Mufasa. Mm. Och flodhäst. Och flodhäst. Alltså han kör manuell bil här. Ja, det är helt sjukt. Han är helt jävla tokig. Okay. Alltså, han bara rappar. Helt otrolig chaufför. Alltså, det här är skills alltså. Ja, ja. Fan. Vi har en Mufasa. Vi har en Mufasa. Jo. Rakt in där. Vad tror du? Där, den ligger. My God. Vi har en Mufasa. Vi har. Alltså, det... Han flyttar på alla. Han flyttar på alla. Där är farsan. Farsan ligger och sover. Vad sjukt. Vi sa ju precis. Ja. Nej, du skojar med mig. Jag måste. Det här är så jävla magiskt. Att vara så här nära ett lejon, en Mufasa liksom från Lejonkungen. Jag trodde aldrig det skulle hända i mitt liv. Nej. Alltså jag är inte ens i mina vildaste drömmar. Nej, fan, det är det sjukaste jag sett alltså. Den är så fin. Alltså, hur många meter tror ni att det är? Det är typ 5 meter dit. 6 meter. Ja, något sånt där. Ja, typ 5 meter ifrån. Ja. Och den ligger där och sover. Han berättade att de kan sova upp till 18 timmar per dag. Mm-hmm. Det är helt sjukt. Sover bort fan halva livet mer. Mm. Håller de på med? Lägg av. Ja, det är bara knäppa en nock och ut och springa. Det där är ingen 5 AM club. Nej. Nej, det är efter alltså. Man ser att den ligger så här och spår. Ser du ögonfransarna rör sig lite va? Ja. Svans rörde på sig också. Ja. Ja. Så kolla på tassarna. Det är liksom... Förstår du att den där kan döda oss med ett enda svep? Schmack. Det är beautiful. Ja. Also the dark domain is the attack. Vi snackar en meter ifrån. Alltså han kollar oss rätt i ögonen. Alltså det här är det sjukaste jag har varit med om. Vi är en meter ifrån han. Alltså han bara står och kollar på oss. Det här är det sjukaste. Han skulle kunna bara flyga upp här nu. Ja, han skulle kunna flyga upp när som helst. Och bara lacka. Ja. Men det gör han inte. I'm gonna go down. Ja, jag går som shadow. Mm-hmm. Här är det coolaste jag någonsin har varit med om i hela mitt liv. Vi var en meter ifrån honom. Ja, nej, det är det coolaste. Det här är coolaste jag någonsin varit med om i hela mitt liv.
var en meter ifrån honom. Alltså, sitta en meter ifrån och bara, han bara gick från person till person. Kolla alla i ögonen. Alltså, det, jag kan inte beskriva det. Ja, men nu har vi stannat för en liten fika-paus här, kaffepaus. Men alltså, du vet, jag såg buffalos, alltså, en minut härifrån. Typ 3 stycken där uppe. Vad händer ifall de kommer nu? Åh, fika, okay, vad händer? Det var fika i den kaksburken. Det var inga sygrejer i den. This is impala, impala poo. Okay, impala, they are grazers and browsers, meaning they eat leaves and grass. So don't mind to put it on the mic. It's only glass. De plant material, marken, liksom. Nu, alltså. Plant material, as you can see. Alltså det där är bajs. Liksom. You don't play this game with lion's cut or hyena's cut. Otherwise, it's acid and diseases. Mm. And, yeah. So this is okay. Plant material. This is okay. Okay. I'm gonna demonstrate it first for you. Okay. No, I'm not in this. It's only you and me. Oh, you take one for the team. Yeah, right? Yeah. Okay. So what you do? You put on your mouth. Don't try to make it wet first, mm-hmm. So that it can have that weight. Okay, I do it now. Yeah. And then you split. I see it. Mine. And here is the line. Yeah. Let's see. Ooh. Okay. Well done, 2023 champion. My brother. You beat the guide. Yeah? Yes. You want to try again? Yeah, we can do again. Okay, you want a rematch? Yeah, I want a rematch. Okay. Okay, I go first. Hur smakar då? Ingenting. Oh, that one is good. Mm, that's very good. Oh, no, that's good. Yeah. Pumba. Yeah, Timon. Where's Timon? You see, warthogs are religious. Religious? Yeah, they pray before they eat. Oh, they do? Yeah, you see, they down their knees. They go down their When I searched at the Kapama Hotel on the internet, I saw an elephant taking water from the pool. Uh-huh. Is that like... Has it ever happened? Yeah. No, not very common. But they don't come close to the camp. Yeah, but okay. Yeah. But sometimes animals. Sometimes, yeah. They come. Yeah. Okay. Cool. Den är kingen. Den ser helt sjuk ut. Här gömmer sig då världens farligaste djur, jo, flodhästen. Det gäller att spetsa både ögon och öron för att se varje moment djuret gör. Vi vill då inte bli uppätna av det här djuret, det vore ju väldigt, väldigt tråkigt. Vi kan se att det gömmer sig 3 stycken, om inte fler flodhästar här då. Ja, man är ju lite orolig att den ska plaska upp på land och kanske attackera oss i jeepen, men nej. Så länge vi håller oss i jeepen så ska det vara piano. Det är ett russin där. Mm. Ett kassett. Ja, ett kassettband som vi brukar säga. Ja, de ska spela bowl på söndag klockan 3. Ja, visst. Och sen ska vi fika med rulltårta och chokladbollar. Du, min till bingo-lotto klockan 8. Ja, men det är på söndagar också. På söndag, just det. Ja, för vi får se om jag kommer dit. Jag ska förbi Berit. Berit? Ja. Lever hon? Han kommer gå mellan bilarna. Okay. Fan vad kul dock. Ja, det skulle vara lubbat mot oss. Sitta där. De där har jag fått en liten hjärtinfarkt. Ja, det tror jag. Gamla kassetterna liksom. Vad gör du nu? Fan vad häftigt.
Ja, det var coolt. Det där var riktigt nice att vi fick med. Där. Det här, där var det sjukaste jag på hittills. Ja. Det var så fucking nära. Folk kanske tänker bara, men elefanter är så gulliga, snälla. Du, jag säger så här. De där är mördare. Vill de döda oss, då gör de det. På en säck, alltså. Det är ja. Inte ens... Nej, men grejen är, alltså den slickade ju bilen, alltså runt här, ja. Alltså, hade Kasper bara sträckt ut sin arm så här, då hade han slagit till den på arslet. Alltså, det där är fan... Jag, du vet, jag typ höll andan. För ja, jag bara... ja, alltså, när det kom här, jag bara höll andan och bara... Och bara kollade på Samuel och bara... Jag tänkte så om den skulle buffa in i bilen eller någonting liksom. Eller, det där var riktigt häftigt. Alltså när den var i ryggen, jag tänkte nu kommer en charge oss. Ja, jag tänkte också det. Jävlar vad häftigt det där var. Jag bara, var jag bara nu det var fan starta bilen liksom. Det var jävligt coolt. Ja, det där var riktigt häftigt. Andra betorna stack därifrån. Ja. Vi åkte rätt in i dem. Alltså jag fick en gåshud av det där. Ja, det var riktigt bra. Kände du bara slog emot den? Ja, jag med. Oh, nice. Den här landade här. Nej, det är en sån där jävel. Får jag kolla på en? Du har den eller? Du fick den i arslet. Alltså den var precis bakom min röv. Oh my god. Oh, akta, det, är som... det är som en spik för fan. Den här är sylvass alltså. Det är som en spik för fan. Ja, det är de där vi åker förbi hela tiden. Tänkte du de här? Du på mitt sätt eller? Nej. Jo. De här kommer i 60 km i timmen. Alltså det är för fan som en projektil. Bara... Han är helt jävla otrolig. Han är helt tokig. Manuell bil det kör så på det på riktigt alltså de andra det är ju betor. Ja det här är ingen kassettfason det här alltså det han kör. Oh hello. Ja. Alltså jag ska vara helt ärlig. Alltså jag är typ Loki mer ut för elefanten än vad jag är för lejonet. Det är ju så här med snabben mot dig. Ja, så du låter sträckt ut. Jag tänkte, men jag trodde jag skulle grabba mig först. Jag tänkte bara, nu försvinner jag boys. Han tar dig runt så här och packar upp dig. Nej, men alltså jag är mer ut för elefanten än för lejonet. Ja. Men alltså det är ju så mäktiga djur. Alltså det är helt sjukt. Det här är fan, alltså jag menar, jag har inga ord. Kommer man bara så här. Det här skulle kunna vara typ Skåne. Eller hur? Ja, här måste ha det för ja. Ja. Men så går det en dinosaurie här på fältet. Vi hörde så här ett, alltså det var ett lejon som gjorde typ så här ett ro. Det lät nära men så calling, de ropade på varandra. Ja, men det var till en långt ifrån. Mm. Men jag frågade om det var säkert hoppa i bilen, alltså ja. Han sa typ att det var typ 1 kilometer från. Ja. Mina öron då är 50 meter. Ja, men grejen, han sa också... Nu ska han gå och kolla till och med. Very loud. Yeah. Är det lejon som skriker? Ja, det är lejon som skriker. Imagine if it was closer, the sound could even vibrate the car. Oh really? Yeah. Det är... Okej, det han säger är att det här är typ en mil bort. Jag har väldigt svårt att tro det. Men han säger också att skulle den stå typ här så hade hela bilen skakat. Alltså det är en hane och det är en hona. Ja. Så honan är den vi hörde mera dit åt det hållet. Och nu hör man hanen svara här borta. Inte riktigt. Helt sjukt. Det kan vara lite mörkt, tycker jag. Och lite GT också. Kommer den där upp, jag kan se att jag flyger upp på den här bilen. Helt ärligt. Det är ganska sjukt. Det känns det låter som att det är typ 100 meter fram. Alla ljud och allting. Inte med de sätter det flera kilometer. Och en mil. Aldrig. Nej. Fattar att vi står här på savannen. Dricker en GT. Och har lejon i bakgrunden. Skål på den. Skål. Skål på den grabbar. Skål.
Nu är det bara jag och vildmarken. Jag har bestämt mig från att splittra mig från gruppen. Jag ska ut och leta efter lejonen. Det är lejonen versus tigrarna. Och det här, det är Wild Kids. Och det här är Linus Pitt. Det är ingen bensin och vi är offroad som det bara går. Helvete mycket just nu. Det brinner någonstans. Alltså det blåser så mycket. Så på. Ja, alltså det är så mycket, det är så mycket sand också. Alltså det där var fucking sjukt. Det var fan läskigt. Nej alltså det var storm. Och det är brann någonstans. Ja, det brann. Alltså det var fan läskigt alltså. Det börjar lukta, man åker där så bara. Lukta bränt och bara... Överallt. Yeah, it's burning. Och från ingenstans så bara börjar blåsa som fan och det flyger grejer i ansiktet. Och han bara, we need to go back. Och så bara, han bara börjar ratta som fan, helt kolsvart. Och vi har Rafiki som sitter där framme med lampan. Ja, det var... Det var bara damm. Alltså ja. I ficklampan, en av oss, det var som en sandstorm. Alltså det var snustort i den där jävla tanken. Ja, just det, han ligger bensin kvar. Nej. I bilen eller? Ja, bro. Skitsamma, det var en jävligt bra safari annars då. Alltså, helt fan. Ärligt. Den var fan alltså. Den var grym. Men vad säger du, ska vi dra och käka lite eller? Vi drar och käkar, går och lägger oss. Kan vi få en paus 10 minuter sen kör vi? 10 minuter får du, inte mer. Ja, det blir bra. Ingen senap, ingen ketchup på 5 minuter, 40 minuter. Spiller någon? Spiller du? Så du ute. Okej. Okay. Petar någon på din korv, där ute. Okej. Okay. Dricker du vatten där ute? Okej. Okay. Rör någon annan din korv? Ja, det har jag sagt. Har du? Ja. Lycka till, Moa!